Hej vackra Sara. Tjena snygg Anton. Kan bara tänka hur otroligt fina ni båda är under denna vackra dag. Vi bör önska er ett jättestort grattis från mitt hjärta till er båda två. Jag hoppas att det här nya kapitlet kommer vara minst lika bra som det förra. Och det vet jag att det kommer vara. Sköt om varandra, älska varandra varje dag. Puss och kram på er från mig. Hej. Anton och Sara, det är med stor glädje jag vill gratulera till er båda på er bröllopsdag. Som en hyllning har jag gjort någonting till er här nere. Ha en bra kväll! Martin, hur går det med pizzan? Jag ska se en lite. Ja, alltså det är inte lite bra som på pizzeria Stigetto alltså. Nästa gång blir det bra. Ja. Nåja, kära brudpar. Ikväll så skålar vi för er. Må ni leva lyckliga i alla era dagar. Skål! Skål! Finaste Sara och Anton. Hej hej. Måste säga hej. Det har ju alltid varit ni två. Eller ni två har varit ett. Man kan se på det på olika sätt. Och jag kan inte tänka mig någonting finare än att göra det lite mer officiellt. Jag är superglad över att få vara med på ett hörn på er stora dag. Massa kramar. Stort lycka till. Även fast ni inte behöver det så får ni det ändå. Och så ses vi snart. Anton and Sarah, I want to wish you guys a happy wedding and congratulations. And thank you for being StarCraft fans. Grattis Sara och Anton på bröllopsdagen. Jag ska vi här på Gotland. Lycka till i framtiden. Och kom ihåg, det gäller bara att stå ut. Professor Fjermanov, varför luktar Anton och Sara så gott i håret? Jag tror det beror på att de använder... Vela! Hej Anton och Sara! Jättekul att ni ska gifta er. Jag hoppas att ni får en fantastisk dag och kväll och natt med allt vad det innebär. Och att ni kommer att ha ett långt och lyckligt äktenskap med varandra. Ha det gött så ses vi. Hej! Nej men hej! Har ni fest? Men vilken tur att jag redan har fracken på mig då. Kan ju festa lite på egen hand här hemma. Det är himla trevligt. Anton och Sara, hjärtliga gratulationer på er bröllopsdag. All lycka i framtiden. Hej Sara och Anton. När vi växer upp ser vi alla fram emot våra födelsedagar. För vi inser snabbt att vi då får presenter. Då vi blir äldre minskar presenterna. Och självklart får man hitta nya sätt att få den. Inte för att jag tror att du, Sara, gjort det. Stort grattis! Jag tillsammans med HB71 önskar er all lycka! Tjena! Hör att det var någon, eller något bröllop på gång. Känns ju fräscht. Så man får väl önska grattis typ, liksom. Jag vill bara säga att Sara, du är ju väldigt vacker. Men alltså, Anton. Det är en riktig pudding. Han med lite socker på. Nej men, skål då, grattis. Tummen upp. Hej Sara. Hej Anton. Gud vad roligt att ni har gift er. Stort grattis. Verkligen jättekul. Och vi skulle vilja göra en sak för er nu. Och Sara, ha kul ikväll. Vi hoppas att ni nu sagt ja till varandra. Ja, hoppas ni har det bra och att ni dansar och tjoar och kimmar och har det roligt ikväll. Det blir faktiskt inte bättre än så här. Sen får du bara diska en jävla massa Anton och det är inte kul. Vi kommer få det jättebra tillsammans. Så... Och Sara, ha kul ikväll. Vi önskar er all lycka och framgång. Och Anton, bli inte för full ikväll. För vi hoppas att bröllopsnatten blir en succé. Och att ni blir tre. Grattis. Grattis.
Hey guys, it's me, Theo, and I wish you a happy marriage, Anton and Sarah. Tjena, tjena, Anton och Sara, jag önskar all lycka till i framtiden och till bröllopet. Ha det bäst! Hi, this is Nova and I hope you have the best fucking wedding ever. Hello, I'm Quantic Hyun. Happy marriage. Hello, I'm Jedong. Happy marriage. Hello, I'm Scotter. Happy marriage. Hello, I'm Gumyo. Happy marriage. Hi, Anton and Sarah. I just wanted to say good luck, have fun in your marriage, and I hope it goes really well, and, you know, just the best blessing. Hey, Anton och Sara, Madelisk här. Jag tänkte bara önska er ett trevligt bröllop. Hey, Anton! You're getting married soon to Sarah. Have a good wedding, congratulations. By the way, Zerg is overpowered. You're not single anymore. Be a good guy, Anton. Congratulations.